så dyker Rickard upp, som vi säger. Ja, jag antar att det är Johans beslut att lägga ner koll på folk. Men du förstår, det är ju inte Johan som har tagit beslutet om nedläggning. Det är styrelsen. Jag är bortbjuden på middag. Jaha, vem då till? Till familjen Gripingen. Så, förlåt, Rickard. Jag kanske uttryckte mig lite otydligt förut. Ja, det här om Gripenhjälm-artikeln. Jaha. Jag tyckte bara att det var lite onödigt att ge sig på någon av styrelsens medlemmar, inget annat. Makthavare får finnas i att bli granskade. Med tanke på mediekoncentrationen i det här landet så är det viktigt att en chefredaktör vågar kritisera ägarna. Det har väl inte gått och blivit samvetsön? Mm. Jag tänkte bara på tidningens bästa. Överlåt du det åt Johan och mig? Jo, alltså om den här stora advokaten nu har blivit sårad så kanske ett positivt porträtt av Therese är ett litet plåster på såret i alla du fall. Du sa det, ja. Ja. Nu får du ursäkta mig. Självklart. Varför är det så tyst? Hade du planerat något särskilt för ikväll, eller? Nej. Vad är det då? Ja, jag förstår inte vad du ska dit göra. Vad kan du rimligtvis få ut av att sitta runt ett bord med Gripenhjälmar? God mat förhoppningsvis. Ja, det får du här också. Kanske inte lika dyr förstås. Jag får en chans att lära känna Annas familj. Du, jag är ledsen att behöva säga det, men de är precis likadana som de ser ut att vara, de där människorna, speciellt Carl. Tror du att hans nya politik är något annat än politik? Att det kommer från hjärtat? Skulle i sådana fall vara lika stort under som Lazarus uppväckelse från de döda. För mig spelar det faktiskt ingen roll om han är ärlig eller inte. Huvudsaken är att det får vara med Anna. Ja, men just där på hans hemmaplan. Du kommer ju få ett helvete. Blir det otrevligt så reser mig upp och går. Jaha. Du, en sak. Underskatta inte Carl. Jag lovar, om du slutar underskatta mig. Får man gå från bordet, eller? Hur är det nu? Sitter Johan löst till? Ja, det är nog jag som gör det i såna fall. Jag varnade dig. Men du behöver inte hålla på smöra för Rickard. Han gillar dig. Män brukar göra det. Ditt arbete alltså. Han sa det till mig. Av sig själv. Du hittar inte på nu, va? Nej. Och vad jag förstår så vet han ingenting om dina små upptåg heller. Ja, det är nog bara en tidsfråga, tyvärr. Upp med morgonen, gumman. Och jobba på. Då ska du se att samarbetet med Rickard går som en dans. Visst, okej. Okay. Bara jag får välja musik så. Det ser inte ut så där. Va? Jag vill inte missa den här chansen. Om Carl menar allvar så... Nej, jag förstår det. Men det är inte pappa, eller? Varför är han så negativ? Ja, det får du faktiskt fråga Ragnar om. Men om jag säger att jag vet vad jag gör, om jag går dit med öppna ögon, då borde han förstå det. Ja. Är det något annat? Du får fråga honom om. Hej då där. Nej, men hej. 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 Malou, tar du hand om det här?
Hej. Kommer du tomhänt idag? Ja, jag tyckte det var så länge sedan vi såg så jag tänkte lura ut på lunch. Synd, jag har redan ätit, men tack ändå. Mm. Hur har ni det? Ja, förvirrat. Men Anna är hemma igen. Det måste väl kännas skönt då. Men det är underbart. Och Carl har bjudit Hugo på middag. Mm. Jag har ännu bättre. Jag vet inte. Det är lite svårt att hänga med faktiskt. Efter alla vansinnigheter så är han oerhört fördragsam med Anna och Hugo. Det är lite konstigt. Han kanske inser vad han riskerar att förlora. Paula. Paula, hur är det? Mm. Nej men hej lilla gumman, kom in, kom in, kom in. Jag tänkte bara berätta att Hugo ändrat sig. Han kommer ikväll. Nej men det var väl trevligt. Bra. Mm. Vad är det? Han berättade att du hade varit i verkstaden för att be om ursäkt. Stämmer det? Har du gjort det? Ja, var inte det på sin plats då? Med tanke på allt förtret som jag har ställt till med. Jo. Sent ska syndaren vakna, brukar man ju säga. Och bättre sent än aldrig, eller hur? Men det kommer ta ett tag innan jag vågar tro på det här. Om du ursäktar. Ja, jo, jag har förstått att jag måste återvinna ditt och Hugos förtroende. När det gäller Hugo så ligger du på minus. Räkna inte med att ni kommer bli bästisar över en natt. Nej, nej. Det är klart. Men det faktum att han ju har tackat ja till middagen visar väl ändå att vi är på väg åt rätt håll, eller hur? Mm, kanske det. Men minsta lilla spydighet ikväll så är det sista gången du ser mig, bara så du vet. Jag vill gifta mig med honom, men jag kan inte. Är det för att kyrkan säger ifrån? Mm. Och då tror han att jag bara försöker slingra mig. Ja, men Paula, det kanske inte är så konstigt. Med tanke på att du inte berättade mig en gång att du fortfarande är gift. Jag hade ju ingen anledning. Mitt äktenskap, det existerar ju bara enligt kyrkans principer. Jag kunde inte drömma om att Magnus tänkte fria till mig. Varför inte? Om ni menar allvar med varandra. Men det gör vi ju. Ja. Ja, jag gör det i alla fall. Ja, men då så, säg det till honom. Jag kan ju inte, det är för sent. Skitsnack. Han vill ju inte träffa mig överhuvudtaget. Vill han visst det. Annars vore det väl ingen bevänt med det där frieriet. Nu går du och ringer honom genast. Sen kanske. Paula. Lova. Ja, jag lovar. Bra. Ska vi ta här från början då? Mm. Hur träffades dina föräldrar? Jag tror du hade hört det förut. Nej, nej, inga detaljer. Nej. Ja. Det här kommer du att gilla, Kristin. Jo, pappa han kom på ett besök, på ett affärsbesök till Göteborg. Och så steg han in i lobbyn på Park Avenue Hotel. Och där stod hon. Lilla Vera från Partille. det sa klick. Oj, stör vi? Nej, inte alls. Vi ska middag ikväll. Och Hugo kommer. Mm. Jag vill jättegärna att ni ska vara med. Kan ni det? Gärna. Tack. Bra. Mm. Om jag är välkommen alltså. Nej, men självklart är du välkommen. Trots att jag har gått över till fiendelägret. Ja, där blir du nog inte så gammal med tanke på kommande nedskärningar. Jag ska få stanna kvar, det har de lovat. Jaha. Ja, då får man väl gratulera dem. Vad du är gullig, pappa. Tack. Mm. Hej så länge. Hej. Har ni problem med lönsamheten? Nej, det tror jag inte. Koll på folk ska läggas ner. Ska vi fortsätta? Ja, visst. Var ska du? Till verkstaden. Hugo är inte där. Han skulle vara med någon kund i eftermiddagen. Var då någonstans? Inte vet jag, på någon ö tror jag.
Skulle han direkt till Gripenhjälm sen? Du, ska vi ta en promenad?